morgon från Paretodesken tisdagen den 26 april. Det var en riktigt tuff dag för Stockholmsbörsen igår som stängde på minus 2% och även Wall Street inledde veckan med nedgångar men lyckades till slut ta ikapp de här nedgångarna och stänga på plus. S&P för handel stängde på plus 0,6% och indexet var som mest ner 1,7% under gårdagen, så ett riktigt uppsving i indexet. Vi måste även kommentera Twitter-turerna. Det har ju varit rykten om att Elon Musk ska köpa ut Twitter. Och igår bekräftade Twitters ledning att de accepterar Elon Musks utköpsbud på $54,20 per aktie cash. Vilket motsvarar en värdering på $44 miljarder. Det är fortfarande lite oklart vad Elon Musks planer med Twitter är, men det är en man med många idéer, så att jag antar att det kommer bli något intressant och att vi snart kommer bli varse om det. Han har i alla fall sagt att det fria ordet är viktigt och att Twitter är en viktig plattform för just det. Han vill göra Twitter bättre med många nya funktioner, algoritmer, minska spam och han vill också verifiera människor, och då antar jag att han menar den här blåbocken som främst offentliga konton och offentliga personer har idag. Blir spännande att följa. Det har också varit lite orosmoment kring om han kommer acceptera att Trump kommer tillbaka på Twitter. Trump blev ju avstängd från Twitter i samband med stormningen av Capitol. Men Trump har gått ut och sagt att han inte vill komma tillbaka. Men nog om det. Vi har en lång dag framför oss. Vi har många rapporter idag. En riktigt tung rapportdag. Vi får rapporter från bland annat Collector, EQT, Fabege, Wihlborgs, Thule, Atlas Copco, Alfa Laval. Ja, många rapporter. Vi har också en del spännande amerikanska rapporter. Microsoft bland annat. Om vi börjar med att kommentera några av fastighetsrapporterna som har kommit in då. Fabeges hyresintäkter i Q1 var 3% lägre än våra estimat, men i linje med konsensus. Nettouthyrningen var positiv med 8 miljoner kronor för kvartalet och hyrestillväxten i jämförbara portföljer uppgick till imponerande 8% år över år. Vakansgraden ökade dock och EPRA-NAV, eller inte EPRA-NAV, man har ju bytt det här nu till EPRA, NRV ökade med 13% på årsbasis till 179 kronor i linje med vårt estimat för Q1. Wihlborgs släppte en solid Q1-rapport i linje med våra estimat. Nettouthyrningen var positiv med 28 miljoner kronor för kvartalet och tillväxten i hyresintäkterna i jämförbara portföljer uppgick till 5,7% år över år. Och alla fyra regionerna, då pratar vi alltså om Malmö, Lund, Helsingborg och Köpenhamn, bidrog positivt. Castellum rapporterade igår över våra förväntningar, topline, men något under konsensus och navet kom in något lägre än våra estimat. Vi får köra en uppföljning på alla fastighetsbolag sen när de har kommit ut med våra två fastighetsanalytiker. Vi har även fått rapport från Thule Group och EBIT kom i kvartalet in 4% över konsensus. Det här är drivet av 13,4% organisk tillväxt och en solid kostnadskontroll. Kostnadsinflation och ökad sjukfrånvaro kompenserades framgångsrikt genom prishöjningar och effektivitetsåtgärder. Och de ekonomiska konsekvenserna av kriget i Ukraina är fortfarande begränsade. Vi har en köprekommendation på Thule Group. SKF, där har ju också varit lite turer. Vi har pratat mycket om SKF i Paretodesken. Så jag kan länka till några av våra kommentarer från Anders Roslund. Det här har ju varit ett bolag som vi har gillat ett tag, men som sedan kom i en ny strategiförändring kan man säga, som vi ställer oss lite tveksamma till. Så jag kan länka till de avsnitten här nedan. Men kom i rapport idag och levererade bättre försäljningstillväxt än väntat och en imponerande organisk försäljningstillväxt på 11% inom industri och endast 3% nedgång inom automotive. Men Roslund, vår analytiker, är mest imponerad över marginalen på 13,3% jämfört med konsensusestimat på 11,8% och våra på 12,4%. SKF är dock relativt försiktiga och förväntar sig en oförändrad försäljning på årsbasis under andra kvartalet och har sänkt försäljningsutsikterna för helåret 2022 från 5,10% till 4,8%. Det var några av rapporterna som har kommit in nu denna morgon. Vi fortsätter att
följa rapportsäsongen och är tillbaka igen imorgon.